Tack så mycket, Jan. Tänker du på att du ska skriva på ett speciellt sätt eller har det bara blivit så? Nej, jag tänker verkligen inte. Du är bara en naturbegåvning. Ja, faktiskt kanske man kan säga. Är Mikael här ikväll? Är han själv? Då tycker jag att vi ska ta det här priset. Och ha riktigt trevligt ikväll och stort grattis!